fram, hon vet vad det är. Här gumman. Lucy. Bra. Duktig tjej. Här gumman. Nej, nu försöker jag vänta. Här gumman. Ja, du är så bra. Ja, vad du kan. Och köra en väg till. Ja. Här gumman. Lucy. Bra. Här. Usch. Bra. Duktig tjej. Nu tar vi hela varvet. Duscha lite varmt igen. Ja, då har jag. Duktig tjej. Bra.